heter Rosmarie och är 51 år och bor i Tyresö med min familj. André är 18 år, Lennon är 11 år och Connor som är 4 år. Vi har ett stort behov av en familjebil. Vi behöver mycket utrymme när vi är ute och kör och vi har ganska mycket, eller jag har ganska mycket packning med, så att vi behöver space i bilen. Det härligaste och bästa med att åka bil med sina barn, det är ju faktiskt att det är den tiden man har när de sitter stilla och man faktiskt kan lära känna dem och prata med dem. Jag är lite rädd för stora bilar egentligen, men efter att ha kört den här T-klassen en vecka så känner jag att den var väldigt skön att köra. Barnen tyckte att det var jättelyxigt. De är ju så vana att sitta trångt liksom. Det som imponerade mest med bilen, det var att bagageutrymmet, det såg ändå inte så stort ut. Men vi fick ju in 2 dagars Ullaredshopping i den utan problem. Det absolut bästa är ju att det är högt i tak så man kan bygga lite på höjden. Vi lastar ju mycket matvaror och de får ju plats med råge nu i T-klassen. Skjutdörrarna är perfekta därför när man har barn i en viss ålder som bara slänger upp en bildörr och man står parkerad någonstans. Det är alltid det där, akta bilarna, ingen får öppna dörrarna. Invändigt så var bilen jätteimponerande i sin design. Det såg lyxigt ut på något sätt. Men det är väldigt mycket luft inne i bilen och det är jätteskönt. Och det känns som att det är lite lyxigt och sådär, trevligt att sitta här. Bilen känns väldigt stabil att köra. Man känner sig trygg helt enkelt och jag tycker att man har jättebra sikt i den. Det känns stabilt för att bilen är lite så här robust. Jag gillar ju pekskärmen väldigt mycket, att allting är så tillgängligt. Jag använder ju väldigt mycket telefonen, så den funktionen är superbra. Och sen så gillar jag att spela min egen musik och den fungerar också väldigt bra. Det är väldigt smidigt för man kan ju ladda på den här plattan här, upptäckte jag ganska tidigt. Och det är ju inga sladdar, ingenting behövs för det. Backkameran är bra, jag var inne i stan och skulle parkera och jag hade nog inte fixat det utan backkameran. Bilen fungerar väldigt bra för oss som familj för att det har det utrymmet som vi behöver ha. Sen var den jätteskön att köra, så vi kommer nog faktiskt köpa en.